En idrott för dig som gillar att tänka taktiskt och är duktig på att sikta. Vi pratar om boccia. Text i stora bokstäver. En och en kastar man sina klot. Boccia är för dig med rörelsenedsättning, intellektuell funktionsnedsättning eller synnedsättning. Yes, sen kom vi in. Hon är nöjd. Boccia spelas med 13 klot, 6 röda, 6 blå och 1 vitt. Text, regler. Det gäller att få så många klot som möjligt närmast det vita klotet. När alla kloten är på banan räknas poäng. En man plockar upp kloten. Det var blå så vann. Yes. Laget ger varandra high five. Man får kasta eller rulla kloten. Men om du är i behov av hjälpmedel så får du använda en ränna eller ramp. Du har även rätt till att använda dig av en assistent. Bra kastat. Alla koncentrerade. Boccia kräver precision och fokus. Och du har väldigt kul. Från sina stolar kastar alla varsitt klot i luften. En film från Parami av Parasport Sverige.